Allra sist så kommer vi sjunga Jesus älskar dig, ge inte upp min vän. Kan du den här? Och sen nästa papper då så är det ju, jag ska alltid prisa namnet Jesus. Och då kan man gå rakt in i att det blir som överlagt då. Nu är det förväntat. Vi har repat ikväll va? Mm, nu har vi repat, nu är vi klara. Vi är klara. Nu kan vi detta. Jag tror det blir jättebra. Man måste vara positiv. Det här kommer bli härligt. Ja. Det här kommer att öppna upp. Folk kommer komma härifrån med ett glatt hjärta, det tror jag. De kommer få komma med glädje härifrån. Med pärleporten i sikte. Med pärleporten i sikte, ja. Och veta om att det finns en Gud som älskar varje människa. Så är det. Nej, men jag ser fram emot hela stämningen och träffa alla sköna människor. Och ja, men det är ju sån underbar salig blandning här av folk från alla möjliga konstiga bakgrunder. Och som är, en del kanske är kvar i sin bakgrund, en del är halvvägs och en del har fått bli förvandlad. Tjena Pontus. Tjena, då är vi nu på igång. Gullbranna igen. Ja, precis. Och vi har repa ikväll. Vi har kollat på lite sånger. Kollat lite på bland, sånger? Ja, ja, så att vi är förberedda. Ja. Jag tänkte på en sak. Vi hade en ledarsamling förut inför konferensen här. Och då fick vi ett ord från början. Och det var förväntan. Mm. Och du vet, vi är ju ganska många som leder olika typer av team som är här samtidigt då. Det är barnledare. Det är salig röra. Det är en salig blandning. Ja. Och så är det då LP Ung. Det är förbönsteamet. Det är ja, allt i stort sett. Det är sån satsning. Alla liksom, de är förväntansfulla för att få tjäna dem som anländer imorgon. Mm. Och det är ju 500... Ja, nästan allihopa är före detta missbrukare. En del kanske kämpar fortfarande med det. Så att vi är beredda när de kommer. Och vi har en särskild plats. Särskilt ansvar som både lovsångare och musiker. Att leda dem in i tillbedjan och så. Många är ovana, kyrkoovana och så. Så vi försöker att spela ärligt och från hjärtat som vi alltid gör. Så att folk känner igen sig. Det är därför vi inte har tagit på oss de teaterkläderna, utan vi spelar som vi gör, och därför är det lite annorlunda. Ja, när man inte kan vara som man ska vara så får man vara som man är. Precis. Så att vi är förväntansfulla, och naturligtvis de som kommer, de har ännu mer förväntan. De kanske är skadade, de är beroende, de har sjukdomar och de har massa behov. Men då vi tar det till Jesus så... Ja. Och det är honom vi ska vara förväntansfulla på. Absolut. Vi förväntar oss att det är Jesus som är centrum, som vi sjöng här förut. Vi fokuserar på honom, så kommer han och fokusera på oss och på dem som kommer. Så imorgon startar alltså konferensen här på Gullbranna. Och följ med oss här på Facebook. Och ni kommer att få se lite från varje kväll. Och sen kommer vi också att göra... flera avsnitt av Life in Him för Himlen TV 20. Och det är så många, många, många det där olika involverade i hela det här. Så och du där ute, du får följa med oss här på Facebook och på YouTube. Och vad förväntas för du också? För att då du är där ute och du ber för oss och ber för alla som är här och tjänar, så är du en del av det vad Jesus kommer att göra här på Gullbranna. Och det är ju så att han kom till oss tilltufsade och lite sargade människor, och det är ju de vi verkligen vill nå de här dagarna. Jag tittar bara på musikerna, vilket gäng, vet du, att det håller ihop, bara det är ett mirakel. Ja. Per som jag ju snackar med, han är ju ja. Han, och så har vi sett Tonmyr och, jajamän, och Lasse Möller kör, ja, och så Håkan och Håkan, ja, och så Pontus, ja, och så var det jag då, ja. Ja.
Vilket gäng. Vilket gäng. Men Gud välsigne dig. Gud välsigne. We'll be right back.